inte ni inte så bra? Nej, man ser inte. Nej, vad är det? Så den sasan är så bryt. Tar i nästa vej, rita buss. Rita bussen igen? Tar bussen igen. Men man ritar ju bra från mig. Bet tautas Dievs
Ascuius Marcus, et Ecclesiaeus, abaizoties katraukos dārgos, no viņas neiebirds kaut kas, abaidoties. Lai draugos dārgos, no viņas neiebirds kaut kas. Un vīdā upe saprāts